När det kommer till beslutsfattande så finns det två principer som styr vårt beteende. Och den första principen handlar om belöning. Så att när vi ställs inför väldigt många val så vill vi alltid välja det alternativ som är associerat med mest belöning och minst bestraffning. Och där kommer vi också då in på den andra principen som handlar om bestraffning eller obehag. Jag brukar ibland säga det som man kan sätta ett O framför, så det som är obekant eller okänt eller vad det nu kan vara. Och det fungerar på så vis att när vi har väldigt många val så vill vi liksom alltid undvika det som just känns obehagligt för att det skrämmer oss och så. Och sen har vi den här grundkopplingen att vi vill alltid välja den största belöningen och också den snabbaste belöningen. Och sen undvika liksom allt som är jobbigt och innebär en alltför stor ansträngning. Så om man tänker på hjärnan kontra tekniken så är det så att vår hjärna är densamma som den var för 40 000 år sedan. Medan om man tänker på tekniken så vet ju alla att den tekniska utvecklingen har gått i rasande fart. Och det är det här som är den stora utmaningen i vårt samhälle. Att vi är liksom grottmänniskor som lever i en modern tid. Och hur ska vi nu förhålla oss till all den här teknologin som finns? Och det är också viktigt att understryka att teknik inte är dåligt på något sätt. Utan tvärtom, om man använder det på rätt sätt och med intention så skapar ju det liksom fantastiska möjligheter. Och kan göra att vi utvecklas ännu mera och också faktiskt hitta den här balansen i livet som gör att vi mår bra och att vi presterar bra. Tekniken får ju oss att multitaska och det är väldigt vanligt att man ser människor så här med näsan i telefonen precis hela tiden. Och det man har sett att det här leder till det är att empatin har till exempel minskat med 40% de senaste 20 åren och man tror att tekniken spelar en stor roll här, att vi liksom glömmer bort att titta varandra i ögonen när vi hela tiden tittar på skärmar. Och det är här det är så himla viktigt att komma ihåg att vi är de här grottmänniskorna och vi är 40 000 år gamla här inne. Och då behöver vi fortfarande de här sociala interaktionerna, vi behöver liksom sitta kring lägerelden för att må bra. Sen så vet man också att små barn som växer upp idag, de får inte lika mycket ögonkontakt med sina föräldrar för att föräldrarna stirrar i skärmen istället. Och det är inte bra för att vi behöver det här sociala samspelet för att utvecklas på ett bra sätt och för att må bra. Men sen så har vi som sagt alla de här möjligheterna. Idag finns ju liksom all information tillgänglig på internet, vi kan prata med människor som bor på andra sidan världen. Det är som att många distanser har försvunnit. Om man tittar på affärsutveckling så är det ju hur många företag som har skapats genom internet och digitala tjänster underlättar ju våra liv jättemycket idag. Men budskapet här det är ju verkligen att vi kommer hitta balansen människan kontra tekniken när vi börjar använda tekniken med intention och när vi också förstår att vi har en grundprogrammering i oss som gör att vi till exempel är kopplade för snabba belöningar. Och det är det telefonen till exempel ger oss. Att det är som att gå runt med en digital godisskål hela tiden som gör att vi bara liksom vill fortsätta äta. Och på samma sätt som med riktig mat så är det inte bra att äta för mycket. Och förstår man att vi har de här impulserna och att mobilen suktar oss till det här beteendet så kan vi också bygga upp strategier för att komma runt det. Till exempel att vi bara kollar mejlen vid bestämda tider på dagen, att vi lägger undan mobiltelefonen när vi har möten och att vi liksom kanske har vissa telefontider på jobbet när vi är nåbara. Så att vi liksom inte har med oss mobilen precis hela tiden. För att det stressar oss och det tar tid och energi och fokus från kanske faktiska arbetsuppgifter som vi har. Så att om vi lägger undan den ibland och faktiskt ger oss själv några fokustimmar per dag så kan vi jobba väldigt effektivt under de timmarna och faktiskt också utföra det jobbet som vi får betalt för. Vilka positiva effekter kan man få då om man till exempel lägger bort mobilen vid ett möte? Och när jag har jobbat med företag som har implementerat det här så har de i utvärderingar efter en viss period sagt att mötena har blivit effektivare. Det vill säga att de har hunnit med fler punkter på agendan. De har blivit kortare, det vill säga man behöver inte ha de här jättelånga mötena utan man liksom klarar av saker väldigt snabbt.
folk känner sig mer engagerade, för att när man lägger undan mobiltelefonen så börjar man faktiskt helt plötsligt fokusera på det som händer, och det blir liksom en bättre diskussion och idéerna flödar mycket mer. Och sen det kanske bästa av allt, så fick jag i en utvärdering att människorna där sa att de tyckte om sina kollegor mycket bättre. Så att det här när vi ger andra tid och uppmärksamhet och vår fokus, då skapas ett socialt klister som faktiskt också kan bidra till att skapa en bättre arbetsmiljö där man trivs och där man tycker om varandra och där man också lär känna varandra för att man lyssnar på den som pratar. Det är viktigt att komma ihåg att människor gör inte som du säger, utan de gör som du gör. Så att om man till exempel ska implementera en sån förändring att man ska lägga undan mobilen vid möten, så gäller det ju att alla gör det. Om jag till exempel är chef och säger till mina medarbetare så här, nu ska ni lägga undan mobilen när vi har möte, men sen så sitter jag själv där och fipplar med mobilen, då kommer ju inte jag få igenom den här förändringen. Utan det är jätteviktigt att alla är med på tåget, oavsett om man ska förändra något i det lilla eller i det stora. Idag finns det ju en stor utmaning när det kommer till att folk gör som du gör och inte som du säger. Många organisationer idag kanske bygger om sitt kontor och ska gå från att ha någon form av eget rum till att jobba aktivitetsbaserat eller vad det nu kan vara. Och det som ibland händer är att den som bestämmer att den ska fortfarande ha kvar sitt egna hörnkontor, medan alla andra ska genomgå den här förändringen och inte kommer ha en fast plats eller vad det nu kan handla om. Och då är det viktigt att förstå att det kommer vara mycket svårare att få med folk på tåget om vissa inom organisationen får privilegier som andra inte har. Och då finns det ju en tendens att folk kommer motsätta sig den här förändringen och inte vilja vara med på tåget. Kontorslandskap är ju ett väldigt vanligt sätt att jobba idag. Och det är många som undrar, hur bra är det här egentligen för vår effektivitet? Och om man kollar på de studier som finns, så brukar man ofta jämföra det som kallas för singelrum, det vill säga när man har ett ensamt rum. Och sen kollar man på aktivitetsbaserat, som betyder att man designar miljön ut efter olika aktiviteter. Så då ska det kunna finnas en lite större öppen yta till exempel, där man kan möta andra människor. Det finns tysta rum när man vill liksom jobba i lugn och ro. Och så finns det till exempel mötesrum när man ska ha möten och så vidare. Så att, ja, en miljö som tillhandahåller många olika arbetsplatser. Och sen det sista, det är då kontorslandskap, som helt enkelt går ut på att man tar en yta och så slänger man in alla som ska jobba på den ytan. Och det man ser i studier, om man kollar på just de här tre sakerna som är hälsa, välmående och prestation, så ser man att sitta i ett enskilt rum eller jobba aktivitetsbaserat, förutsatt att det är designat på rätt sätt, de är i stort sett likvärdiga. Medan när det kommer till kontorslandskap så ser man att det är katastrof. Och framförallt, ju större landskapet är, desto sämre blir det för de som jobbar i den här miljön. Och en studie visade till exempel att prestationen kan sänkas med hela 66% på grund av allt ljud. Och jag brukar tänka på det här som att om vi har 100% hjärnkapacitet och så ger vi de här 100% till en uppgift, då kan vi liksom, eller då har vi gett oss själv förutsättningen för att prestera på topp. Medan om vi sitter i en miljö där det finns många distraktorer och där det finns många saker som stör oss. Låt oss säga att vi sitter och mejlar samtidigt som vi pratar i telefon, och sen kanske det är en sopbil utanför som låter, och sen är det några kollegor som står och pratar bakom oss, och sen så ska vi utföra den här faktiska arbetsuppgiften. Om vi bara jätteenkelt tänker då så här, att vi har 5 uppgifter och så har vi då 100% kapacitet, då kan man ju tänka att det går 20% till varje grej, det vill säga 20% för att försöka stänga ut den här sopbilen, 20% för att stänga ut de som pratar, 20% till mejlen och 20% att lyssna med ena örat. Och sen har vi då bara 20% kvar till den uppgiften som vi faktiskt ska utföra. Och om man då jämför med hur presterar vi om vi använder 20% av vår hjärnkapacitet kontra 100% av vår hjärnkapacitet, så säger det sig självt att vi har mycket bättre förutsättningar för att prestera på topp om vi ger 100%. Så att ser man till hur människans hjärna är konstruerad, så är vi inte byggda för att göra flera saker samtidigt, utan det jätteenkla budskapet, det är att göra en sak i taget.
Så mina tre bästa tips för att må bättre på jobbet. Det är kanske inte de mest exotiska tipsen, men för mig är det de bästa tipsen. Och det handlar om att äta, träna, sova. För att om vi äter bra så har vi liksom bra energi för att kunna prestera. Plus att maten påverkar vår hälsa jättemycket. Om vi tränar så handlar det liksom inte bara om att hjärnan behöver liksom klurig träning, utan hjärnan mår jättebra av fysisk träning. Och det gäller både när det kommer till att liksom lösa uppgifter, men också om man ser till själva så här välmåendet. Det påverkar vår kemi så att vi mår bra helt enkelt. Och det sista, sömnen. Så viktigt. Vi är ju de här grottmänniskorna och hjärnan är som sagt 40 000 år gammal. Och vi behöver sova och vi behöver återhämtning, för att det är då, hur ska man säga, slagget som produceras under en dag, det städas liksom bort. Lite på samma sätt som våra gator städas under natten så att det ser snyggt och fräscht ut. Och man kan tänka sig så här att de som städar strejkar, så skulle ju gatorna se jättehemska ut. Och på samma sätt blir det i vår hjärna. Så att därför är det viktigt att sova. Så summa summarum, äta, träna, sova. Thank you.